Så tomt det är. Och så tyst här på Stortorget. Ingen julmarknad. Ingen julmusik som strömmar ut ur högtalarna. Att julgranen berättar på sitt gröna språk. Om trots covid så är det jul snart. I år så kommer Mäster Olavsgårdens levande julkalender att komma hem till er istället. Vi ska nu gå och leta bland arkivets 360 luckor som det har blivit under 15 år för att bjuda er på några godbitar. Följ med! Välkomna till Mäster Olavsgårdens levande julkalender i Gamla stan. Idag öppnar vi lucka nummer 10. Även om jag inte ser er alla nu, för jag är bländad. Lite skönt, så slipper jag bli så nervös.
Som sagt, välkomna till Gåstorget. Och jag är skomakare, Karina heter jag. Har jobbat här som skomakare i lokalen där sedan 94. Nu jobbar jag tillsammans med tre andra kvinnliga skomakare i en lokal där det faktiskt har varit skomakeri i snart 100 år. Vi vet tyvärr inte exakt vilket datum den första skomakaren flyttade in, men dokumenterat har vi i boken Granne med kungen som Vera Sjökrona skrev 1944. Då nämnde hon skomakaren så här genom att berätta om uppståndelsen runt Gustav den V:s 85-årsdag den 16 juni 1943. Och frun i mjölkaffären som vet allt har berättat att skomakaren på Sven Vintappares gränd, han som alla vet är blodröd kommunist. Han stod minsann hela samma dags förmiddag utanför Storkyrkan och väntade på att få se kungen. Och ren skjorta hade han och allting mitt i veckan. Men om man då inte delade den skomakarens politiska åsikter så kunde man alltid gå till skomakaren som fanns här under samtidigt, skomakare Karlsson. Och i lokalen precis bakom er, där var det kopparslageri. Och runt hörnan, vägg i vägg med skomakaren, fanns Linds finsnickeri ända in till mitten på 60-talet. Och i Gåsgränd hade vi både tvätteri och silver- och guldsmeder. Men i skriften Stockholms stads- och handelsvägvisare från 1789 fanns det inga av de då verksamma 42 skomakarna just i det här kvarteret. Men väldigt många andra, och nu måste jag läsa innantill. För i kvarteren här fanns det skräddare, tenngjutare, bokbindare, klensmed, hovknappmakare, svärdsfejare, tunnbindare, perukmakare, hovslagare, urfodralsmakare, gravör, instrumentmakare och inte minst silhuettporträttören herr Neumann. Och i nästa kvarter, bara runt hörnet, hade vi nipperfabrikör, parasollmakare och förstås den viktiga viktualiehandeln. Och det var livsmedelsbutiken. Och ända in till mitten på 1900-talet så drev herr och fru Tominga viktualiehandel i lokalen där vi nu har en mäklare. I den här skriften från 1789 nämns 1200 personer med namn, yrke och adress. Inte speciellt många kvinnor är omnämnda. Vi har bandfabrikörskan Holmberg på Svartmangatan, några änkor och tre stycken barnmorskor. Den ena har adress Riddarholmen till vänster om bron. Kan kännas lite stressigt där kan jag tycka. Idag ser det lite annorlunda ut, för många av företagarna och hantverkarna här i Gamla stan är kvinnor. Och många av de gamla yrkena är fortfarande representerade. Och vi hantverkare har en liten organisation, så vi visar väldigt gärna upp våra företag. Och ni hittar oss på hantverksvandringar.se. Kan man gå en kvällspromenad och komma in bakom kulisserna hos våra moderna hantverkare i de gamla traditionella yrkena. Och på den här lilla ön som det faktiskt är, där har vi alltid haft en speciell gemenskap i gränderna. Och idag så har den här gemenskapen blommat ut till en fantastisk organisation som jobbar för Gamla stans väl och ve. Den heter Hållbart och lustfyllt Gamla stan. Så alla ni som tycker att Gamla stan är fin som det är och det ska fortsätta så här, är välkomna sen när musiken har tystnat och ni är på väg hem att passera rakt igenom skomakeriet. Då kommer man ut på Sven Vintappares gränd. Och där kan man vika upp till vänster, upp mot Västerlånggatan, och stanna till och titta på plaketten över Vera Sjökronas minne som finns på väggen där. För om inte hon hade varit stridbar och stred för att få behålla de här kvarteren, så kanske inte vi hade haft de här historiska fönsterna kvar idag. Och jag vet inte hur adventskalendern här hade sett ut då i moderna hus eller parkeringsgarage. Och Vera Sjökrona ligger mig varmt om hjärtat. Och jag vill gärna läsa lite till om karaktärerna just i de här gränderna. Så här skriver hon 1944. Och gamla fröken Andersson i Gåsgränd, 96 år och stadsdelens äldsta. Så
som låg på sitt yttersta ända sedan i våras, fick minst 7 nya liv den dag invasionen i Frankrike inleddes. Skulle jag ge mig till att dö nu innan jag har fått sett hur Hitler får på huden? Utbrast den gamla röra damen och steg upp och satte på en panna oblandat kaffe, prenumererade på 2 dagliga tidningar, för hon vill absolut inte gå miste om något enda uppmuntrande telegram från Normandie. Och så uppiggad var hon. Och förutom att själv sköta sitt hushåll, baka allt sitt bröd hemma och en gång i veckan skura trappan, kvistade hon ut till sina kusinbarn i Nacka här förleden på 50-årskalas och vägrade bestämt att gå hem ett ögonblick innan festen slutade 4 på morgonen. Det är segt virke i grändernas folk. Näst in till mig i gränden bor piraten, som i sina kraftsdagar var plåtslagare. På den tiden var det onödigt slöseri att ösla säkerhetsåtgärder på ett fattigt plåtslagarliv. Och en brådstört sorti från tak och jordevandring betraktas som helt naturligt och i det närmaste oundvikligt i hans yrke. Och nog var det åtskilliga gånger piraten lämnat sitt tak med huvudet före, men livet, det vägrade han släppa taget från. Om man hade några ben som inte var brutna eller krossade i kroppen, låter jag vara osagt. Själv tror han inte det, men de olika delarna hänger fortfarande ihop, hur det nu än ser ut. Och varje morgon står han i valvet och hugger sin med ett uttryck i det knotiga, snea och skäggiga ansiktet, så vilt och blodtörstigt att ryggraden fryser till is när jag på ljudlösa steg försöker smyga förbi. Fast det enda han vill av mig är att jag ska skriva promemorior i tidningen, helst om kärringarna i kvarteret. För fruntimmer är hans stora svaghet. Det är bara det att han har en olycklig vana att kasta ut dem genom fönstret när det är något som har misshagat honom. Men han kastar med suverän skicklighet. Den sista som kom utförande från hans enkelrum 2 trappor upp landade elegant som en kinesisk lindansös på sin väl generöst modellerade bakdel. Nej då, långtråkigt, det har vi inte, vi som bor i lyhörda gränder. Thank you.
Den kallas himlen. Och jag har aldrig varit där. Men när jag ser på alla stjärnor över himlen, så önskar jag att du var här. Och nu kan jag bara säga, kom tillbaks. Den här världen är så underbar. Kom tillbaks. Hela världen var så underbar. Kom tillbaks. Kom tillbaks. Kom tillbaks. Hela världen var så underbar. Och det kunde lika gärna varit jag. På Staffan Hellstrand ackompanjerad av Kalle Ekerstam. Vill ni komma och berätta vad ni har spelat? Tänka mig. Kalle. Fanfar och lilla fågelblå. Ta med från detta fantastiska fönster. Och innan det så lyssnade vi på vår egen Carina Enerot från Skomakeriet framåt i riktning höger från er. Hej, hej. Glöm inte att gå rakt igenom Skomakeriet nu när ni går hem. Tack. Vi som har lånat ut ett fönster heter Mattias, och så är det Louise, och sen så är det Ingeborg någonstans, tror jag, där nere på Gåstorget. Nästa lucka imorgon, 17:15 på Baggensgatan mot Tyska skolgränd. Välkomna då.